Hej och välkomna till lunchklubben. Idag är det tisdagen den 23 maj och Sverige ska spela gruppfinal i ishockey här senare i eftermiddag mot USA. Så det upptar min eftermiddag förhoppningsvis om jag får för arbetsgivare. Men det är inte det vi ska tala om. Nu kommer det intressanta uppgifter från det brittiska försvarsdepartementet och från den norska motsvarigheten. Man ska nu bilda ett, man har undertecknat ett säkerhetsavtal som går ut på att de här två länderna, England och Norge, de ska utöka sitt militära samarbete för att bättre bekämpa påstådda hot mot viktig infrastruktur i Nordsjön. Och det handlar alltså om undervattensinfrastruktur i form av gas- och oljeledningar som finns flera stycken mellan de här två länderna. Och även kommunikation och el och så vidare, va, som ligger på havets botten och är dragna. Och vi vet ju med en färskt minne Nord Stream då, vad som hände där med just sån här extremt dyr infrastruktur. Vad säger vi? Det här är väldigt intressant, alltså att man går in i ett partnerskap här. Vad säger du? Ja, visst är det intressant, men och det är på något sätt typiskt och också väldigt naivt. De räknar inte med att vanligt folk, om man ska kalla det för det, förstår det här spelet bakom. Och spelet är grovt. Det här är sabotage på statlig nivå. Och det är ju lika med krig, kan man ju säga. Va? Men det har inte jag ifrågasatt om. Men det här är liksom ett praktexempel på den här modellen som kallas för problem, reaktion, lösning, eller på engelska problems, reaction, solution. Först skapar man ett problem, en bomb eller någonting annat, va? Sen kommer reaction, alla människor, sen kommer lösningen, vi fixar det så ni kan le igen. Och det första problemet var att det var ju då att USA och Norge, det är ju ställt utom de flesta tvivl i alla fall, sprängde den här ledningen, Nord Stream 1 och 2. Det var en reaktion. Och det har skrivits en hel del om det. Vi tog upp det i gårdagens lunchklubben också. Den ena mest infantila, naiva teorin om vem som ligger bakom en fritidsbåt. Vad det är så korkat så klockorna stannar. Och sen så, nu kommer det här då. Självklart, Ryssland vet ju att det här är USA och alltså CIA som styr Biden och Norge som i huvudsak då ligger bakom. Det är säkert ett par länder till då i NATO som känner till det i alla fall. Då. Men bland annat Norge och Sverige. Förlåt, Danmark och Sverige. Och då är det ju så här att det är klart att de måste skapa ett försvarsarbete för att förhindra. De har själv skapat hotet mot den här anläggningen i Nordsjön. Det är det som är så jävla... Det är så jävla naivt att tro att vi ska gå på det. Inte du och jag i alla fall. Vi går fan på såna här jävla trams. Och de kommer säkert att lyckas att spränga den här i alla fall. För de kommer inte låta udda vara jämnt, så att säga, ryssarna. Utan det här kommer man ju på, kanske inte imorgon, men förr eller senare. Va? Och det finns många piper som går i Nordsjön mellan de här olika plattformarna också. Inte bara från Norge över till England och ner till Europa nu. Som en händelse blev den klar strax efter sprängningen. Den som går ner till Tyskland bland annat. Då. Så att det hela är ju då, det är planerat, men det är typ en Kalle Anka-planering. Ja, här ser vi resultatet då, va. Och det är klart de kommer att tvingas försvara den här ledningen eftersom de inser att ryssarna kommer ju vilja ge igen det här. De vet ju själva att de inte är själva gjort det. Så att jag menar, nej, men det är ju, alltså, förutom att det har hänt ganska ofta att till exempel elkablar, kommunikationskablar och så vidare har av misstag förstörts. Va? Du har ju varit med om den mera strömskabel till Bornholm. Jag vet redan på slutet av 70-talet så under kalla kriget så fanns det infrastruktur mellan till exempel i Kalmarsund, mellan fastlandet och Öland. Så där det hände att någon råkade tappa ett ankare, va? Ja, jo, men det kan ju ske att det rusar. Ja, ja. Men det är klart. Och det här lösningen man kommer med, och det här för mig luktar att det är en liten ursäkt nu att utöka. Så här skriver man bland annat. De här två länderna kommer bland annat utöka sin militära närvaro i regionen.
och förbättra de två nationernas förmåga att öva och operera tillsammans och utveckla kapacitet som skyddar våra gemensamma intressen i Nordsjön. Ja, men det är klart. Om man skriver på ett sånt här avtal, då går man till regeringen och säger, ja, nu måste vi träna här, nu ska vi ut och ha mer pengar. Nu ska vi bygga fartyg som är lämpade för undervattensspaning och så vidare. Ja, det har ju redan norrmännen, men jag vet inte i vilken utsträckning britterna har sån här kapacitet. Sverige har det redan, men man övar ganska sällan. Men det är ju förevändningen av att attacken mot Nord Stream. Det är hela grunden till det här att skapa ett problem. Eller få ett problem. Nu försvann ditt ljud, Öystein. Du är mutad. Ja, just det. Ja. Jag kom in med grejer, därför mutade jag mig. Nu är jag unmuted igen. Ja, precis. Men det som försvarsminister i den här artikeln då. Från det är pressmeddelande från engelska. Storbritanniens försvarsdepartement. Säger försvarsminister Ben Wallace. Wallace att bland annat då att attacken mot Nord Stream-ledningen har lett till ett ännu närmare samarbete mellan våra kollektiva tillgångar för att upptäcka och försvara oss mot undervattenshot och säkerställa fortsatt säkerhet i Nordatlanten. Men det är de själva då som har skapat hotet genom att spränga ledningen. Det är i alla fall min uppfattning. Så att det här naiva kommer in så att säga och visar vilka dårar det är som styr världen. De är psykopater, de är riktigt sjuka i huvudet, de här människorna. Va? De lever en helt annan egen jävla värld. Men tyvärr så blir ju vanliga människor drabbade av de här dårarna. Så de måste ju bort. Va? Det bästa sättet är att lämna NATO och EU och alla andra de här MGO-organisationerna. Ja. Den här Björn Arild Gram då, han, den norske motsvarigheten till Wallace, han säger så här att det är viktigt att demokratier som Storbritannien och Norge står tillsammans när den regelbaserade internationella ordningen är under press. Ja, just det, det är klart. Problem, reaction, solution. Ja, det är klart, rent exempel på det liksom. Ja, visst. Men det är liksom, det där är ju känt vid det här laget, för att alla som är lite pålästa i alla fall hänger med lite grann utanför mainstream media, va? Att ett sånt här projekt, Problem Reaction Solution, det är känt. Och därför så är det så klantigt gjort det här, det är så naivt. Jag tycker att det är fruktansvärt naivt det här. Men alltså jag tycker egentligen bara att det är liksom bara ett ytterligare bevis på vem som egentligen låg bakom själva Nord Stream. Ja, det är en bekräftelse egentligen på att de själva gjorde det. Ja. Det är en perfekt bekräftelse på det, kan man säga. Va? Fast de inte själv vill påstå det, såklart. Men det beror på att de är naiva, de är psykopater hela gänget. Och har någon sorts grupptänk där i sin elitistiska, naiva, sjuka värld. Ja, nej men precis. Så det här är ju självklart, va? Så innebär ju att alltså, Nord Stream är ju det första stora beviset på att sån här infrastruktur är under, den är inte helt säker, va? Eftersom det gick att förstöra Nord Stream, då har man liksom fått upp det på bordet att det är problematiskt, va? Ja, med undervattenskablar. Om man tittar, det finns kartor på olika ledningar av kommunikationstyp, energityp, och då innefattar det olja och gas. Det är som ett spindelnät runt just Östersjön och Kattegat, Skagerrak, Nordatlanten, i och med att de norska oljefälten är offshore, va? Mm. Det går liksom inte bara att köra ut en tankbil till en oljeborrplattform, utan, och inte heller tankbåtar är speciellt praktiska. Därför har man med stora medel, alltså enorma investeringar, byggt ledningar på havsbottnen. Och till exempel Trollfältet utanför den norska kusten, där går en gasledning som landar i Belgien. Men den är förgrenad till Storbritannien och förgrenad till Tyskland. Och den levererar 10% av hela Europas gasförkonsumtion. Ja. Bara från ett enda
eller gasfält som är troll. Och det är för övrigt världens största byggnad som någonsin har flyttats av människan när den installerades. En enorm anläggning och levererar enormt mycket gas framförallt, men även en del andra. De har ju gigantiska såna här raffinaderier och liknande, ja, längs kusten också. Jag har ju seglat förbi där med Hurtigruten och sett de här, va? Det är ju som städer nästan. Gigantiska anläggningar, va, som är anslutningar då från fälten och för vidare transport också ner till, som du säger, va, gasledningar, ja, ner till. Men främst går det ju först till raffinaderi i, ja, utanför Bergen i Norge. En av världens största anläggningar, eller det är världens största raffinaderianläggning, som byggdes i samband med både installationen av Troll och installationen av en flytande plattform som heter Heidrun, ungefär samtidigt. Så att norrmännen har investerat enormt mycket pengar, varav USA står för ungefär hälften. Ja. Men de tjänar enormt mycket pengar också på oljan, va? Det är därför de kan investera. Jag hade en kollega en gång i tiden som vars farsa jobbade i oljeindustrin. Han sa det, att bygga en oljeplattform, och det här var ju typ 20 år sedan, ja, åtminstone. Det tjänar min på den oljan pumpar upp på en vecka. Ja, då pratar vi om hundratals miljarder, va? Ja, de har ju ingen statsskuld i Norge alls, va? De har ingen utlandsskuld. Men däremot har de enormt stora tillgångar utomlands, även i Sverige, där man fonderar oljepengarna, de delar som är statliga då, utav oljeutvinningen, va? Det är nog, jag vet inte exakt hur stor proportionen är. Det är ganska stor andel, tror jag. Ja, jag tror att den är ganska stor. Förut heter de Hydro, och sen heter de skitsamma vad de heter. Men vi kan ju återigen referera till Seymour Hersh, journalisten. Hans uppgifter då som kom, va, om att det var en norsk-amerikansk hemlig operation som låg bakom Nord Stream-attentatet. Men det har ju avfärdats som fantasier av både amerikanska regeringen och framförallt etablissemangsmedierna. Och politikerna menar ju bara att de har aldrig varit intresserade av att granska USA som Norges inblandning i det här, utan de har ingen politisk vilja att ställa de verkligt ansvariga till svars, va? Utan det är som vanligt, va? Nej, det är mycket mer sannolikhet att en segelbåt med några glada amatörer från... Ja, men det är ännu mer naivt om man säger så, va? Men de jobbar ju på uppdrag av ägarna. Det som är så förfärligt, ändå så får de stöd, de här tidningarna, så mainstream media, va? Det finns inga riktiga journalister, för de ska stå och granska makten åt folket. Det är liksom en av tankarna, bör vara drivet då hos en journalist. Så var det var en etisk och moralisk fråga en gång i tiden från början. Idag finns det inte kvar alls, skulle jag vilja påstå. Det är alltid tillrättalagt utifrån ägarna, som i sin tur har kopplingar till de som har en fördel av att inte sanningen avslöjas då. Precis. Och oftast är det stater då, va? Men det, allt hänger ihop, va? I Sverige har vi Wallenberg då, och de finns lite överallt faktiskt, va? Men Wallenberg, jag tror han äger 3/4 av Sverige, någonting sånt där. Det är extremt mycket genom olika bolag och konstellationer och liknande, va? Det finns andra som kan bättre än vad jag kan, men det så är det. Och de bestämmer då också samtidigt, va? Och Schibsted, Bonnier, va, vad tidningen ska skriva. Schibsted har ju klara kopplingar till amerikanska underrättelsetjänsten. Ja, Bonnier är familjeföretag, men spelar ingen roll, va? Även familjeföretag, det är Wallenberg också, kan man säga. Och det är bara Jakob Wallenberg kvar nu, tänkte jag säga, i den konstruktionsordning nedstigande led. Sen finns det då diverse då, barnbarn, låt säga barn och så vidare. Men en gång i tiden var det på väg att helt ta slut, konstruktionsordningen, för det fanns bara Jakob kvar. Ja. och det, men skitsamma, det här är ju ändå intressant att notera, va, att det här följer ju modellen som vi snackar om, va? Problem Reaction Solution. Och det stärker ju då, bekräftar ju på ett sätt, i alla fall för dig och mig, att det här är ju... Tack för den bekräftelsen. Det är de som ligger bakom det hela. De har velat ha ett incitament också för att man själv skapar problemet. För att bevaka med militära medel då, plus civila. Då. Finns alltså sonder och skit, va, som de redan har utsatt. Va? Det vet jag. Jag har sådana kontakter ute i Nordsjön. Då. Så är det.
Det är ett högt spel de gör, och människorna är förda bakom ljuset. De är riktigt förda bakom ljuset. Ja. Sen ska vi tipsa om, vi lägger en länk till den här pressreleasen från det brittiska försvarsdepartementet då. Och har man, beroende på vilken webbläsare man använder, så kan man till exempel med Microsoft Edge, så går det att högerklicka och få den översatt direkt till svenska. Högerklicka på texten, så kommer en lista upp då, va? Leta sakta upp till det kommer till rubriken översätt till svenska. Klicka på den, tjock, så blir allt översatt på en gång till svenska som är i fönstret. Ja, vi tänkte att det är bättre att publicera originalet än det finns en del svenska medier som har kopierat det. Ja, precis. Ja. Firefox funkar inte med den där översättningen, till exempel. Nej, men då kan man ju också, man kan klippa ut texten, kopiera den och lägga in den i något Translate-program exempelvis. Ja, kan man också göra. Det är lite bökigare, va? Det är bekvämt att bara högt. Man kan göra det. Microsoft har den funktionen. Sen vet jag inte hur de andra har, men det är lite olika vilken webbläsare man har för operativsystem och allt sånt där. Men det får bli dagens lunchklubb, och hoppas att ni uppskattar vad vi gräver fram. Men tittarsiffrorna är väldigt trevliga att titta på. Det är alltid så där en 3, 4, 5 tusen som ser de här programmen. Det uppskattar vi. Ja, det är jättekul att nå ut med budskapet till många. Visst är det så. Säg tusen tack till Östen och till publiken, så ber vi att få höra av oss imorgon igen. Tack själv också, Inge Lindo. Ja, hej.